Ja, här tänkte jag att ni skulle få börja. Ja. Det är väl trevligt att sitta i Guds fria natur kanske, men det är inte så privat direkt. Nej. De saknar ju ett ordentligt dass, så det är ju ett av uppdragen den här veckan. Ett dass måste man ju säga tillhör de primära sakerna som man fixar till så fort man kan. Det får ni bestämma själva, måtten och sådär. Bara det blir väggar, tak. Ja, men vi har pratat om att slå upp väggar. Ja. Ja, så det är väl inga konstigheter egentligen. Absolut inte. De har ju fått ett jättefint grönsaksland att förvalta, så där får de rensa ur lite och ja, det är lite bönor som behöver bindas upp. Om man sätter ner några stör, antingen kan man sätta som en gammaldags humlestör. Man sätter som en trefot så här. Veckans uppgift är lite knepigare nu. Det är inte bara liksom glida in på räkmackan och sen så köra på, utan det här är lite planering. Här är det ett väldigt enkelt uppdrag i alla fall. Okej. Okay. Det ska städas. Jag gör det redo för djur alltså. Precis. Ja, men vad fan, har vi dammsugaren? Galant kanske inte vill säga att vi kommer att fixa det här, men vi kommer lösa uppgiften. Så här nere har jag tänkt i hörnet att vi ska smälla upp ett hönshus. Och här utanför då, bakom storbondestugan, så ska det alltså bli en hönsgård. Vad fan är skillnaden? Hönshus och... Hönshuset är det de bor i. Okej. Okay. Hönsgården är där de går ut på dagarna och sprätter omkring. Ja, så mask. Vi ska göra ett hus typ? Ett hus här nere. Ja. Inuti så ska det vara sittpinnar som hönsen sitter på när de sover. Och den översta får inte vara närmare väggen än 20 centimeter. Alltså denna vägg? Ja, precis. Så sen ska det vara 30 centimeter till nästa pinne. Och sen så behöver de reden också. Ja, det får ju förklara lite. Mm. Det är fack. Minst 24 centimeter på ett fack. Så 24 gånger 30. Det verkade som man hade lite svårt att ta till sig hur saker och ting egentligen ska se ut. Det här kommer bli katastrof, det hör du va? Jag tror inte han har varit i närheten av många av de här sakerna innan. Nej, jag fattar inte. 24 centimeter ska fem höns vara. Nej, de är ju aldrig inne samtidigt då. Det är nog så att han inte har... Han har nog inte koll på vad det är jag vill att han ska bygga egentligen. Det är nog inga problem. Nej, härligt. Men ja, han borde väl kunna hålla isär det om han har fokuserat på de svåra sakerna och lagt de enkla sakerna åt sidan.